våra flygplatser så erbjuder vi en ledsagningstjänst till alla som har någon form av funktionsnedsättning. Vi har ju sett under åren att oberoende av funktionsnedsättning så reser man mer och mer. Det känns helt fantastiskt. Det kan vara allt ifrån en person med kryckor, en person som sitter i rullstol, en person som ser dåligt eller är blind. Många kanske tror att den här tjänsten kostar pengar, men den är ju faktiskt gratis. Den finns i hela Europa. 行动不便的旅客与其他旅客拥有相同的权利，无论您是否有身心残疾，无论您的年龄是多少，您都应该获得您所需要的一切帮助。 När man kommer till flygplatsen så är det viktigt att man berättar att man är här, så vi vet att vi ska komma och hjälpa till. Det kan man göra via check-in, via informationen eller via HelpPoint. Vi kommer hjälpa er från ankomst till flygplatsen hela vägen till flygplansstolen. Det är jättebra om ni kan meddela oss minst 48 timmar innan så att vi vet när ni kommer. Är man flera stycken som ska ut och resa eller en grupp och det är en som har behov av en rullstol, då kan man gå till check-in-disken eller informationen och be att få låna en och därefter ta sig själva bort till gaten. Oavsett hur man tar sig till gaten så är det ju viktigt att man är där i tid eftersom vi oftast får gå på lite innan de andra. Jag tycker att flyget är ett av de tryggaste sätten som finns för mig med funktionsnedsättning att resa på. Jag känner mig trygg med de rutinerna som finns. Det finns hjälp att få hela vägen på min resa. Jag behöver faktiskt gå armkrok med någon så att jag känner mig trygg. Och så jag behöver också hjälp för att hämta resväskan som jag inte kan göra det själv. Jag är så glad över att kunna hjälpa folk och våga resa. Från att resenären kommer till flygplatsen så hjälper vi till med check-in, genom säkerhetskontrollen och transit, till gaten och till sist ända fram till flygplanet. Skulle det vara så att flygplanet inte står i gate och det är en trappa och resenären har problem att gå i trapp eller kanske inte alls kan gå i trapp, då har vi en highloader som man hissar upp resenären i. Då kan resenären själv gå in på planet eller så flyttar resenären över till en anpassad rullstol som man kan köra in i kabinen. 一些斯维达维亚机场使用高登机梯车，较小的机场则使用其他类型的援助。到达目的地时，一位乘务员可以带您下飞机，并一路陪同您至行李提领处。他还会帮助您换乘交通工具，例如出租车、公交车或转机。 Det fungerar så otroligt mycket bättre idag än vad det gjorde bara för några år sedan. Det handlar ofta över en tröskel man ska över, en trygghetströskel. För när man lever med en form av funktionsnedsättning som inte gör att man fungerar fullt ut så har man ofta en typ av kontrollbehov så att man känner att jag vill veta i varje steg vad som ska hända. Men den tryggheten tycker jag faktiskt att man har. Så att jag skulle vilja utmana personer som inte hittills har vågat flyga att göra det. De hjälper oss med papper. Med hämta barn. Förut jag åkte utan det här, men nu jag på grund av jag är sjuk. Jag måste använda det, jag får stor hjälp här. Vi finns ju här för att hjälpa er, men för att vi ska kunna hjälpa er så bra som möjligt så är det bra om vi vet vad ni har för behov. Så det är jättebra när ni berättar för oss, antingen här eller innan, vad ni vill ha hjälp med. 如果您还有其他问题，欢迎访问Swedavia的网站。 Swedavia.se 我们建议您在出发48小时前预订服务。预订服务时，请联系您的航空公司。祝您旅途愉快。